så kan jag få en stor applåd för ettorna i Counter-Strike Global Offensive. Grattis killar, ni har vunnit varsitt tangentbord, det kan behövas har jag hört. Första priset är 10 000 kronor. Turneringen presenteras i samarbete med Inet och Corsair Gaming. En gång till, en stor applåd för K-Town! Det är Overwatch som har avgjort ettorna. En stor applåd vill jag ha naturligtvis för dem. Det är Arias and Friends. Välkomna upp på scenen. Denna turnering presenteras ihop med Kungsmässan. Ny samarbetspartner. Det är bland annat de som har stått för prispengarna. En stor applåd. Ettorna, tvåorna, Overwatch 4-4. Börja med att välkomna ettorna upp på scenen och det är Team Southside. Återigen då en stor applåd för ettorna och tvåorna i League of Legends. Riktigt, riktigt fin att se Aegon-skärm. Och den första upp på scenen är ettan, That Guy. Andra pris, inte så illa det heller. Ett Rig 500E från Platronics och en liten bag till. Vassin Goodie Bag från Epic Loot. En till stor applåd för vinnarna och vinnaren och tvåan i Hearthstone. Rocket League presenteras i samarbete med Gunnar Optics och Inet. Samt vi fick lite grejer från Epic Loot också, så det är alltid trevligt. Första gången vi har kört Rocket League, ettorna i Rocket League 3-on-3, var domherrarna. Välkomna upp på scenen! Stor applåd